Hej och välkommen till Jonas YouTube-kanal. Idag ska vi testa lite öl faktiskt. Eller jag ska testa lite öl. Jag tycker det kan vara gott att dricka lite öl ibland. Gärna kall. Och jag vet inte om ni känner samma sak. Det finns ju så många olika sorters öl att välja mellan också. Väldigt, väldigt många. Så jag bestämde mig idag för att se om priset faktiskt påverkar kvaliteten. Och då har jag valt att köpa Systembolagets två billigaste öl räknat per liter då, för att se vilken av dem som egentligen är absolut godaste. Och de två vi har att bjuda på idag är då Kungens, eller Kung heter den bara, Kung starköl, och Three Hearts. De här två som jag ska prova idag. Har ni provat de här två? Vad tycker ni i så fall? Vilken tycker ni är den bästa budgetölen? Kommentera gärna i kommentarsfältet. Vi börjar testa Kung starköl. Båda de här är halvlitersburkar, 5,2%. Vad står det? Där står det ingenting. Det står bara innehållet på den här. Står en liten story. Vi tar och testar de här nu. Vi börjar med Kung. Vi häller upp båda två i glas här så vi kan jämföra färg och skumkrona och sådana saker. Det är bra att veta. Man dricker ju med ögonen också, eller på att säga. Sådär. All right. Så här ser alltså Kung ut. Och så här ser Three Hearts ut. Ganska lika skumkrona också. Vi börjar med Kung. Väldigt ljus. Också väldigt ljus. Väldigt svårt att välja egentligen. Det är ett väldigt, väldigt svårt val. Men jag tror faktiskt att vinnaren i Systembolagets billigaste öl räknat per liter måste nog ändå bli den här rackaren faktiskt. Three Hearts. Den var riktigt cool. Vilken är er favoritöl? Favorit billiga öl. Vilken är er favorit bland billiga ölsorter? Som sagt, kommentera gärna, ge mig lite tips. Så hörs vi snart igen. Hej då!